5, 4, 3, 2, 1. Start. 30. Kort vänster 4 minus till, se upp, öppen höger, ett dike ytter. Till dike ytter här, till vänster 4 plus, till öppen vänster 1,50. Har du bicken nära dig? Höger 3 plus. Över krön, öppnar och nyper 2 över krön. Till vänster 2,50. Vänster 5 till höger 5 minus. Vänster 4 minus över krön. Till höger 3 minus, nyper 2 bak lada. Till sen vänster 2 till höger 2 minus över krön. Vänster 3. Det finns ingen väg. Det här är höger 2 minus över krön. Vänster 3 40. Vänster 3 plus till höger 3 minus. Till vänster 3 30. Vänster 3 plus till höger 4 100. Öppen höger 1 till öppen vänster 1 förbi vägskäl. Öppnar. Här är vi. Vägskäl. Öppna, va? Ja, här. Öppen vänster vägskäl. 50. Höger 6 över litet krön 50. Vänster 5 minus till, ups, kort höger 3 minus. Vänster 2 minus. 30. Höger 2 plus 120. Vänster 2 till, se upp, öppen vänster 1, dike ytter. Öppen vänster 1, dike ytter. Oh, till hårnål höger. Det här är diket. Oh. Ja, till hårnål höger, halv lång 30. Oh. Vänster 360. Se upp. Höger 4 nyper minus över kran till vänster 2 plus ner 30. Vänster 3 minus 120. Oj. Kran 180. Höger 5 minus, nyper 4 plus över litet krön. Öppnar 50. Kort höger 4. Vänster 5 minus till, se upp, höger 3 nyper smalt över krön. Vänster 3 till höger 6 över krön. 60. Vänster 5 minus till kort höger 5 till, se upp, krön. Höger 2 i vägskylt, lucka smalt 50. Kort höger 5. Höger 4. Höger 4 50. Höger 4 plus till vänster plus. Höger 5 minus. Vänster 2 till höger 3 minus, nyper något 60. Vänster 2 plus 30. Höger 6 förbi lada 150. Och nu är jag jättelångt från. Nej, du är här. Då är det 150 nu då. Ja. Då har vi vänster 3 plus till höger 5 över krön, nyper till vänster 4 plus, sänka 30. Kort höger 3 plus till vänster 5 över krön till höger 5 60. Vänster 5 minus över krön 40. Vänster 4 plus 30. Höger 3 smalt till vänster 4 plus till höger 5 minus över krön till höger 5 minus 50.
Vänster 5 nyper 3 till höger 5 minus över kran 30. Sen höger 4 minus över kran till vänster 2 plus 30. Varning, sen höger 2 plus över kran. Och sen kommer målet till vänster 2. Över kran öppnar och nyper. Vänster 2 över kran öppnar och nyper.